heter Gert Persson. Jag är butikschef på Hemköp Mariehallen i Stockholm. Jag har haft butiken här i drygt ett år nu. Den är helt ombyggd sedan augusti 2010. Jag fick reda på detta genom en kollega till mig som jobbar på Hemköp City där de har den här. Han rekommenderade mig att titta lite extra på den här tillsammans med att vi ombyggde den på vår butik. Tidigare hade vi de vanliga klassiska grindarna då, som man ser på de flesta butikerna. Och jämfört med de grindarna så är den här lösningen mycket, mycket bättre. När du väl har kommit in så kommer det inte ut. Det går inte att hoppa över eller ta sig tillbaka. De som är inne för att stjäla får det mycket svårare än att ta sig ut i butiken. När vi kopplar på det här med tanke på om det kunde köa till sig framför entrén då. Men det funkar helt utmärkt och så de flesta kunderna kommer faktiskt ifrån tunnelbanan när man har lyssnat. Hej, jag heter William Pickic och jag har jobbat på Matmäster i 3 år nu och 6 månader som butikschef. Den här typen av lösning har vi valt för att minska svinn framförallt och stöld bland annat. Det har gett bra resultat hittills. Kunderna tycker de uppskattar ju det att vi förklarat varför vi har gjort så här. De var ju skeptiska till en början, men det fungerar bra och de är nöjda och vi är nöjda. Ja, flödet med kunder fungerar ju bra och det skapar inga köer alls och det flyter på.